Hallå, det är Steven här från Steven McDaniel Golf Academy. Och idag har jag Edith Gardo här och vi kommer att visa lite övningar på den fysiska sätt som ska förbereda ditt golfspel. Idag är vi på Tranås Golf Clubs korthålsbana. Jättetrevlig här, du kan se solmänniskor här precis bakom oss. Och det är värt en resa hit att spela den här korthålsbanan. Jag tänkte att börja med när vi stretch och när vi tränar. Det är jätteviktigt att vi andas. Och vad säger du på hur ska man andas och hur viktigt är det att andas? Ja, det är viktigt att man andas genom näsan. Andas in genom näsan och andas ut genom munnen. Och hela tiden ha ett stöd av magen. Att man inte andas med bröstkorgen utan att man andas med magen. Det hjälper till att få kraft också i slaget. Absolut. Så vi ska lägga upp lite filmer på hemsidan och när du klickar på filmen så, så ska du få lite fysisk mål och hur det påverkar svingen. Lycka till!